gamla gudsman, han sitter just nu och gör deklarationerna när Gud säger till honom: Jona, du ska gå till Nineve, för folket där är så olydiga. Jona tänker: jag vill inte gå till staden Nineve. Jag flyr undan Gud istället. Nu är Jona på väg ner till hamnen. Han stannar för att prata med skepparen om man får följa med. Och det får han. Här står Jona. Nu går han ombord på båten. Nu seglar Jona iväg ut på de stora haven. Måsarna flyger omkring båten när den guppar fram. Här kommer några surfare. Men vad händer? En av surfarna försvinner. Där kommer han ut och motorbåten kommer tillbaka för att hjälpa honom. Här är meddelningsrapporten, ja. Det ska bli storm här och så vi befordrar alla människor och båtar ute på vattnet att de ska ta sig in till land omedelbart. Annars så finns det risk att de blir avspolade och drunknar. Stormen är förfärlig. Den båten håller nästan på och kantrar där den guppar omkring. Det blixtrar och så. Jona sitter nere i kabyssen. Han har svårt för att somna, men till slut så somnar han. Då öppnas dörren och skepparen, eller kapten, kommer in. Han säger: Jona, du måste upp på däck och hjälpa till. För det är storm. Men Jona säger: det är mitt fel att det är storm. Jag har smitit från Gud. Kasta mig i havet så lägger sig stormen. Här går Jona ut på plankan. Två måsar kommer farande. Han hoppar och där flyger han i och... Oj, oj, det var... Det blir 5, 9, 8, 6... 5... Där simmar Jona vidare. Han simmar in mot hamn, men där kommer en stor fisk och tar honom. Vad ska nu hända? In i fisken tittar han sig om. Han blir svarlevande. Men han ångrar vad han gjort mot Gud. Så han ber till Gud och frågar och säger att han kan gå till staden Nineve. Och Gud styr fisken upp på ett land. Och han blir uppkastad. Han studsar i en palm och några palm med kokosnötter ramlar ner över honom. Nu har Jona kommit upp på en kulle och han tittar ner på staden. Han är lite ängslig, men Gud säger att det ska gå bra. Jag ska hjälpa dig. Här går Jona glad och hågen, för han vet att Gud ska hjälpa honom.
Och nu är det slut. Gänget som har gjort den här pjäsen, det är Hans Olav, Jens, Jonas, Marcus, David och Daniel tror jag att det var.